Ja, det var en PV sist vi sågs, men nu är det en lite annan modell. Ja, han är några år nyare än PV:n, men nu är vi väl inne på 75 istället för en 61 då. Och det vi har bredvid oss det är en 242 1975 som jag vill egentligen sluta skruva med dem för många år sedan. Men så fick jag en grabb, William, som helt plötsligt varit jätteintresserad av bilar och ville ha en bakhjulsdriven bil. Och då sa jag att jag står inte och bygger någon till den, men vi kan göra ett gemensamt far- och sonprojekt. Och på den vägen vart det. Det var ju egentligen min första bil där som jag någonsin har ägt. Sen så, eftersom farsan alltid hållit på med bilar så där, då blev det automatiskt att jag visste att det skulle bli någon frän bil liksom så där. Så då kom vi överens tillsammans att vi bygger en 240 liksom med V8 och sen så blir det ju alltid lite mer än vad man har tänkt så där. Så nu har det blivit kompressor och liksom så på sista tiden så har det blivit att vi ska åka lite fortare också. Så har det blivit. Och under huven här då har vi en LS1 5,7 liters aluminiumblocks V8 som vi började med att åka som sugmotor. Och nu i vinter har vi byggt om och byggt på andra stakar och kolvar och så har vi bytt kam och så har vi bytt insug och lite grejer. Så vi har byggt om det mesta i motorn nu. Så vi har en Vortec V2-kompressor som vi hoppas på att ladda ungefär 1 bar på. Får vi se vad det blir för effekt sen. Vi har inte bromsat den än. Så har vi anabkylare, funkar jättebra. Aldrig kokat någonsin. Så det är mycket godis på den här motorn. Tanken med den här det är väl egentligen det här gamla begreppet sleeper som är väldigt intressant och lockande även 30 år senare någon uppfann det där. Men även om det låter dragracingbil så är det inte, utan den ska vara en rolig busbil ska det vara. Den är ju lite, avslöjar sig själv lite på ljudet, men annars så är den ju ganska anonym i karossen så där. Den är orörd så är det ju originalinredning och så den går väl inte helt fritt förbi utan att synas så, men ganska sliper är den väl. Här inne är det ju stort sett original förutom buren då. Ja, precis. Vi har ju byggt buren nu i vinter så det ska bli lite hårdare i karossen och säkrare ifall man kraschar då. Men annars vill vi ha originalstuket på inredningen. Där har vi 3D-printat grejer som jag har kaddat fram. Men så har vi ju massor av andra bitar på bilen som jag har laserskurit ut också. Det är värsta Star Wars. Ja, nej, det blev skitbra faktiskt. Men det är en möjlighet som inte fanns förr i tiden. Ja, så är det ju absolut. Farsan höll på för länge sedan. Då fick han ju köra allt med rondellen och slipa fram. Nu går det ju mycket fortare när man kan kadda och laserskära ut det. Så det är ju skitsmidigt. Har du kört den här original också innan? Nej, det har jag inte gjort. När vi köpte den så var det ingen motor i den. Sen så la vi V8 i den. Så när jag har kört den har det alltid varit liksom en snabb bil så. Lite synd ändå, för då får du inte se den där skillnaden där. Ja, nej, precis. Jag har ju känt skillnaden mellan sugmotor och kompressor i alla fall, så det är lite skillnad. Men det var ett ganska bra hopp från att inte kört någon bil alls till att köra den här. Så man fick ju känna på draget direkt liksom. Vad otippat att han kom in på just bilbranschen också. Ja, det är ju som sagt det där berömda äpplet då, men en sån här grej, det går inte att tvinga på någon utan man måste tycka det är roligt innerst inne, annars så fixar man inte bygga bil. Men det känns som att William har fått rätt känsla för det i varje fall. Jag har egentligen spelat fotboll och hållit på med sånt större delen av mitt liv och sen så på sista tiden när man börjar åka moped och motorcykel och sånt där, då är då jag hamnar i den här träsket liksom, så nu har jag ju fastnat här helt. Det var precis det jag skulle säga, nu är du ju kört. Ja, nej, nu kommer man ju inte härifrån. Det är liksom, jag tycker det är så jäkla roligt. Så allt som har liksom med fordon, motorcyklar och bilar att göra, det är liksom skitkul tycker jag. Är det någonting som ni känner så här att fan, det där skulle vi också ha gjort? Ja, jag vet inte. Den tanken dök upp förra året när vi då, William kläckte tanken att åka Street Week och det här då. Och då jag kände väl så här då att när vi hade byggt bilen i 2 år att William kom och sa att nej, nu ska vi åka Street Week när vi var och kollade på det. Nej, men det kan jag inte göra. Jag är 50 bast. Jag kan inte hålla på att åka Street Week. Men så tänkte jag efter, har man en grabb som är 19 bast och frågar om man ska åka Street Week, då får man fan bara ta grejen och åka. Och sen då så kändes det som att nu gör vi det där och så åker vi Street Week. Och när man tog det beslutet, då räckte ju inte sugmotorn till. Då var det kompressor och grejer och mer effekt. Och då var det väl som så att vi hade väl en liten fel kam i med fel lobseparation och sådana grejer, så vi fick inte få kvar något laddtryck i den då. Och då kände vi så här att nu skulle vi uppgradera det. Så det har vi gjort i vinter. Så vi har byggt en ny maskin
med lämplig kam och smidda grejer i botten här på. Så nu i år så laddar vi för Street Week 2019. Men du kommer väl inte göra som de flesta andra nu att du, när den är färdig så säljer du iväg den och börjar på något nytt. Du ska väl ändå njuta lite av den i alla fall, va? Absolut. Jag kan inte tänka mig att sälja den alls. Liksom alla timmar man har lagt ner på den här, det är ovärderligt nästan. Så den kommer att vara kvar ett tag till i alla fall. Det kommer den vara.